Hej och varmt välkomna till veckans Bara politik. Hur viktigt är utseendet för en partiledare? Jag blir som generad när du ställer frågan. Det är jag med. Ja. Det är klart att de sociala medierna spelar en stor roll, så är det ju. Men att säga att nej är ett nej, om du inte klarar av att exekvera en utvisning. Vad minns du från just den här dagen? Ja, det var helt galet. Det var helt galet. Vilka lägenheter som folk har råd att bo i? 1,5 miljoner. Försämring när det gäller trygghetssiffrorna. Tid börjat leka följa John med Sverigedemokraterna när det handlar om medier. Visar sin främlingsfientliga ägda genom att masken föll av dig. Det var så många som reagerade. 3 miljarder, vad räcker den? Vi satsar 13 miljarder. Problemet är att ett nej blev ett ja och ett kanske. Men vad du i praktiken säger till svenska folket är: ta det lugnt, fortsätt öka flygandet.